Hej allihopa. Som sagt, Mikko Grönholm heter jag. Jag är född i Helsingfors i Finland. Jag säger detta inledningsvis för ni ska fundera på var kommer hans dialekt ifrån. Så slipper ni fundera på det, utan ni ska hellre fundera mer på hur kan ni använda det jag berättar om i era företag. Så anteckna gärna, det gör inget, jag kommer inte ta illa upp. Anteckna, fundera, hur kan jag tillämpa det här på mitt företag? Som sagt, född i Helsingfors, flyttade till Göteborg när jag var 12, därav den här andra delen av den konstiga dialekten. Och hade egentligen hela min uppväxt i Göteborg. Tog det bästa från Helsingfors och det bästa från Göteborg och då blev det ju Helsingborg. Och därav den tredje delen av dialekten som inte funkar då. Det finns mönster i allt. Det jag ska prata idag om är dels om min syn på det här med varumärke. Vad det är, hur det funkar. Jag ska prata en del om mina tankar kring sociala medier. Och jag har blivit ombedd att lägga lite till där på business to business på slutet. För det är nämligen så här att Pyramid Communication då, vi är specialister just på business to business marknadsföring. Och internationell business to business marknadsföring. Jag tänkte börja med en historia. Jag gillar förresten det Birgitta berättade förut. Hon är inte uppenbarligen bara en lysande konsumentminister. Hon skulle funka alldeles utmärkt som en varumärkesstrateg också kan jag säga. Jag ska börja med en historia som jag snott av en kille som heter Rory Sutherland. En engelsk reklamguru. Som jag tycker belyser väldigt mycket av det jag ska berätta. Nu ska jag vinkla min dator här för den blev vinklad fel. Apple gör väldigt många kloka saker men de har satt IR i en fjärrkontroll. Som man måste peka som på 90-talet. Sådär. Det här är kejsar Fredrik den store av Preussen. Slutet 1700-tal. På den tiden i Tyskland så käkade man kött och man käkade bröd. Och Fredrik fick höra talas om potatisen. Och då tänkte han så här, det är ju ganska smart. För jag menar, i vissa somrar och höstar så slår ju skörden fel. Alltså havret och vetet och kornen, det blir ingenting. Det blir inget bröd och folket svälter. Och han fick höra talas om potatisen. Och då tänkte han, det är ju himla smart med potatis för då, den är ju tåligare, man kan odla den i kallare klimat och så vidare. Så får folket mat på bordet. Det är ju bara det att, om vi tänker oss tillbaka till slutet 1700-tal, bönderna käkade kött, knappt grönsaker, bröd. Och sen kommer en kejsare och säger att du, den där knölen, ful som fan, och den växer i bajs och den är stenhård och den ska du stoppa i munnen och äta. Bönderna var jag stiftade en lag. Jag tvingar alla bönder att odla potatis på en liten del av sin lott. Det var första strategin. Bönderna vägrade. De tyckte att det var en dålig idé. Det gick så långt att det sägs, eller det finns uppgifter om att det gick så långt att kejsar Fredrik till och med avrättade en annan bonde för att de vägrade. Ingen bra strategi. Sen kom han på sin snilleblixt. Han gick till sin kungliga trädgårdsmästare och så sa han till den kungliga trädgårdsmästaren: nu ska du odla potatis i den kungliga trädgården. Och sen gick han till den kungliga vakten och sen sa han: nu ska ni vakta den kungliga potatisodlingen. Och är det någonting man vet i 1700-talets Tyskland, Preussen, så är det ju naturligtvis att om kungen odlar någonting i sin kungliga trädgård som man dessutom sätter vakter runt omkring, så måste det vara värt att stjäla. Och ni kan ju tänka er diskussionerna på kyrkbacken och torgmötet. Nu har kungen börjat odla någonting. Han har satt vakter runt det. Vi måste kolla vad det är. Och alltså börjar de stjäla potatis och odla potatis. Och nu har vi potatis. En mycket smartare marknadsföringsstrategi. Samma produkt presenterar på ett annorlunda sätt. Det tycker jag är lektion 1. Varumärke. Lektion 2. Det var ju bara intressant för att kungen gjorde det. Prestige, status, social samhörighet. Lektion 3. Sociala medier har alltid funkat. Alltid, alltid. Alltid. Snackar vi om någonting så är det intressant för oss. Och är det intressant för oss så köper vi det och faktiskt betalar mer för det. Vi har ett litet dilemma på svenska när vi pratar varumärken. Jag tänkte bara snabbt reda ut det dilemmat. Det är att vi har ett ord för två helt olika företeelser. Ja. Det är inte på mitt föredrag. Ni behöver inte vara oroliga. Jag kan ta det nu. Jag är alltid lite före min tid. Nu är det så här. För alla numerologer, mystiker, alla märkliga, konstiga, troende. Klockan är 11:11. Den 11/11/2011. Ja,
Nej, inte ännu, men snart. Nu! Ja, nu kan vi höra igen. Det är alltid bra att vara före sin tid. Vi har ett ord för två begrepp. Det ena är den engelska, nu ser ni dåligt för det är så mycket ljus på scenen, men jag förklarar. Det är den engelskans trademark. Trademark, det är logotypen, symbolen, det är namnet, företagsnamnet. Ett trademark kan vara en form. Ni vet den här klassiska Coca-Cola-flaskan, den med lite media. Det är trademark. Det kan vara ett ljud. Harley Davidson. Det kan också vara en doft. Det finns ett garnföretag i Kalifornien. När man öppnar deras förpackning så doftar det lavendel och den doften är skyddad som ett trademark. Det innebär att inget annat garnföretag får ha lavendeldoft i sina förpackningar. Bara så vi tänker på konsekvensen. Den här delen, det är vad ni äger. Företaget, ni äger den här delen. Den kontrollerar ni helt och fullt till 100%. Ni bestämmer hur det ska se ut, hur det ska presenteras och vad den ska göra. Den har ett registrerbart värde, ett immateriellt värde. Den andra delen av ordet varumärke, jag illustrerar den så här. Och vad jag menar med hjärtat är ju att i samma ögonblick någon säger Nike till mig eller jag läser om Nike eller ser Nikes logotyp så händer det en massa saker i mitt huvud samtidigt. Det är kunskap, det är känslor, det är tankar, det är attityder, det är fördomar, förväntningar. Och det är alla de här tankarna och känslorna, attityderna och fördomarna som skapar engelskans brand. Och det innebär ju att eftersom det finns i mitt huvud och inte i ett strategidokument så är det jag som äger dem som kund. Jag äger brandet för den finns i min skalle. Och det är ju konsekvenserna av vad jag tycker, tänker och känner om Nike som avgör om jag vill köpa produkten eller inte. Och hur mycket jag är beredd att betala för produkten. Så. Ni äger den delen, ytan, men innehållet, den äger era kunder. Och det är innehållet som avgör om man vill köpa eller inte köpa. Viktigt att komma ihåg. Men vad är det då vi köper egentligen när vi köper som konsumenter eller business to business köpare? Ja, alla erbjudanden, vare sig det är kärnkraftverk eller hallonsylt, består av tre saker. Längst ner finns en grundfunktion, det vill säga vad är det för någonting? Ovanpå funktionen finns det prestanda. Hur väl presterar den på den funktionen? Det vill säga, vad är det för någonting? Är det en tjänst eller är det en produkt? Och hur väl presterar den? Och ovanpå det finns ett pris. Så långt sitter ni i förarsätet. Ni bestämmer. Ni bestämmer vad ni ska göra. Ni bestämmer hur väl den ska prestera. Och ni bestämmer vad det ska kosta. Det är nu det börjar bli lurigare. För ovanpå priset finns någonting som heter värde. Och enkelt uttryckt är varje kunds tolkning av de nedersta tre delarna. Det vill säga hur väl uppfattar kunden att kunden får värde för funktionen, prestandan och priset. Ovanpå det finns det förtroende. Det vill säga tror jag på att ni kommer att göra det ni säger att ni gör. Tror jag på er som företag. Tror jag på produkten. Kommer produkten att uppfylla mina önskemål. Ovanpå det så finns någon form av känsla av relation. Det vill säga i vilken grad tycker jag om att handla med det här företaget. Kommer det här företaget att gynna mig på ett socialt plan eller inte? Vad jag vill visa med den här bilden egentligen är ju att det finns två delar av erbjudandet. Den nedre delen, jag ska förresten säga, det här var kul. Min fru ser mig för första gången hålla föredrag. Hon kommer tycka att det var jättekul att jag tappade den där. Jo, snart. Det finns två delar av erbjudandet. Den nedre delen är produkten. Det vill säga, det är den delen som ni kan definiera. Den övre delen av erbjudandet, det är om man enkelt skulle kunna uttrycka det som varumärket eller brandet. Då. Det vill säga allt som inte är produkten. Det jag vill visa med den här bilden är egentligen att det går inte att skapa ett starkt varumärke utan att ha en bra produkt först. Man måste börja med en bra produkt. Vad är då en bra produkt? Ja, en bra produkt, enligt min tolkning, det är en produkt som motsvarar eller överträffar mina förväntningar. Det behöver inte vara en väldesignad produkt eller en jätteexklusiv produkt. Det är bara att det motsvarar eller överträffar mina förväntningar. Jag har också skrivit, det står här nere, intellektuell konkurrens och emotionell konkurrens. Företag som bara fokuserar på det produkten är, det produkten gör och det produkten kostar sysslar med det jag kallar för intellektuell konkurrens. Och det innebär att alla konkurrenter alltid kan jämföra sig rakt av med det företaget. Alla kunder kan när som helst jämföra de här två erbjudandena rakt av. Och vad händer när man kan jämföra två erbjudanden rakt av på papper? Vad händer? Det blir en märklig form av konkurrens som oftast handlar om pris.
För det är ju så här att oavsett vad du är bra på eller vad det kostar, så finns det alltid någon annan som är bättre på just det som är viktigt just idag för den kunden. Och kunden kan använda det som ett förhandlingsargument. Företag som fokuserar på den övre delen, det vill säga på värde, upplevt värde, på relationen och på förtroendet, de sysslar med vad jag kallar för emotionell konkurrens. Och det innebär att istället för att fokusera på vad produkten är, vad produkten gör och vad den kostar, så fokuserar man på relationerna med kunderna. Det vill säga skapa förtroende och skapa en relation. Och det innebär att det är svårt för en konkurrent att komma in och säga att du kom till oss istället för du kommer gilla oss mer. Det blir töntigt liksom. Och man kan mäta, det har gjorts undersökningar där man mäter företag över konjunkturcykler. Man tittar på hur de kommunicerar och säljer och så ser man vad är det de fokuserar på. Och så delar man upp dem i två kategorier. Företag som fokuserar väldigt mycket på produkten och företag som fokuserar väldigt mycket på varumärket eller relationen. Och så ser man vad händer med dem när det blir sämre och bättre tider. Och vad tror ni händer när det blir sämre tider? Vilka företag dyker snabbast? Det är en retorisk fråga. För vad det handlar om väldigt mycket, det är att, nu tar jag upp den här för jag kan inte vända mig om mer. Vad det handlar väldigt mycket om är ju att skapa fiktiva värden. Det vill säga vi skapar fiktiva värden till de produkter och tjänster vi säljer. Men de här fiktiva värdena är ju egentligen de sanna värdena. För det är de värdena som avgör om era kunder köper eller inte. Det är de sanna värdena för era kunder. Och vad är då värde? Jo, det är viktigt att komma ihåg. Värde är inte en kalkyl, det är en känsla. Det är kundens känsla för vad kunden får. Jag tänkte jag skulle ta ett litet exempel på det här. Nu blir det bilar. För drygt 20 år sedan så jobbade jag på en byrå i Göteborg. Vi jobbade med generalagenten för Jaguar i Sverige. Och jag var ju då betydligt mycket yngre. Och jag ville förstå varför i hela fridens namn någon är beredd att betala 1,5 miljoner kronor för en Jaguar. Jag är inte säker på att jag förstår det fortfarande idag. Men ja, vi får se. Vad vi gjorde var, vi gjorde naturligtvis en enkät. Vi skickade ut en enkät till förstagångsköpare av en Jaguar ungefär 4 veckor efter köpet. Och så ställde vi en massa frågor. Och i slutet på den här enkäten så fanns det en sån här, ett öppet fält där man kunde få fylla i själv vad man tyckte och tänkte. Jag tror frågan var lite öppen så här att hur har du upplevt din första tid som Jaguarägare? Någonting i den stilen. Det var en farbror. Det är ju nästan bara farbror som köper såna här bilar. Det var en farbror som hade skrivit, ja, en vecka efter att jag hade hämtat ut min nya Jaguar så trillade bakrutan in. Oops. Men det gör inget för bilen är ju handbyggd. Varför skriver man så? Hur tänkte han? Vad hade hänt om det hade varit en Volvo? Va? En Volvo bakrutan trillade in. Kan ni tänka er? Stora rubriker i tidningar. Livsfarligt bebisar kan ju flyga ut på motorvägen, eller hur? Återkalla 100 000 bilar bakrutan trillade in. Här var det charmigt. För bilen är ju handbyggd. Eller hur? Jag menar, jag kan se den här farbrorn. Han liksom, oj, bil. Oh, bakrutan trillade in. Han kör lite försiktigt tillbaka till verkstaden. Oh, Jaguarverkstaden. Alltså, hörru du, verkmästaren, kan du ta och limma tillbaka den där bakrutan lite för hand så där lite snyggt? Det var nog bara en häftig känsla. Och det är naturligtvis en bild Jaguar har byggt. Och vad som händer när man är så dedikerad eller ett så stort fan till ett varumärke är ju inte bara det här med att vi är beredda att betala mer för varumärket eller vi är mer lojala. Det som faktiskt också händer är att vi är faktiskt mycket mer toleranta för fel och brister. Jag menar, ta vilken Apple-ägare som helst. Så, hur väljer vi då egentligen när vi väljer saker? Nu pratar jag om alla val, inte bara varumärkesval. Jag pratar om precis alla val här i livet. Hur väljer vi? Det finns folk som har forskat i 30 år om det. Det här går på 3 minuter. Alla val, det är väldigt förenklat. Alla val vi gör handlar om att någonting positivt ska ske som en konsekvens av mitt val. Eller undvika att någonting negativt inträffar som konsekvens av mitt val. Är ni med på det? Så när vi väljer så vill vi antingen att någonting positivt ska hända. Eller så vill vi undvika att någonting negativt inträffar. Och sen beroende lite grann på vilken typ av val det är så går vi längs med den här. Anteckna inte för snabbt nu för jag kommer ändra bilden snart. Vi pendlar längs med den här linan här. Och då kan man ju tycka så här. Okej, när jag vill att något positivt ska hända. Då är det lite. Håller ni med om det? Att det är lite emotionellt då? Alltså för mig går de här valen väldigt snabbt. Alltså, det här hänger jag på för det känns kul. Det känns bra. Någonting positivt kommer att hända. Men den andra sidan, den här negativa sidan. Det vill säga typ som Martin var inne på. Köpa hus.
man vill ju inte köpa fel, eller hur? Man vill ju verkligen inte köpa fel. Eller jag kan tänka mig företag, ni kan tänka företag som köper affärssystem. Va? Det får inte bli fel, eller hur? Det är ganska rationellt, håller inte med om det? Det tar lång tid att fatta de besluten. Man tänker mycket och läser mycket. Håller ni med om det? Ja. Men vad är det då för drivkrafter som ligger bakom? Vad är det för drivkrafter mellan de här två ytterligheterna av alla val? Ja, det är ju en önskan och en rädsla. Och vad är önskan och rädsla? Det är känslor. Båda två är känslor. Alla våra val motiveras av känslor. Vi fattar inga val på rationella grunder. Vi rationaliserar våra val i efterhand. Det här är farligt i Sverige, för vi är världens mest rationella folk. Och vi älskar allt som är rationellt och förklarbart. Men vi fattar faktiskt inga beslut på rationella grunder. Vi fattar dem emotionellt och så rationaliserar vi dem i efterhand. Vad som sker i hjärnan när vi väljer, det är att vår emotionella del av hjärnan, den del av hjärnan som sitter i limbiska systemen, som inte kan hantera språk till exempel, och som tänker i liksom massa saker samtidigt. När den delen av hjärnan fattat beslut, så sker det en massa mikroförhandlingar med vår rationella del av hjärnan, neokortex, där språket finns. Massor med mikroförhandlingar, jättesnabbt. Där den kloka delen, rationella delen av hjärnan frågar, är det klokt, är det klokt, är det klokt, är det klokt? Och den emotionella säger, kör, kör, kör. För det är ju så här, om vi väljer en miljövänlig bil, det är ju ett jätterationellt val, eller hur? Eller hur? Men om det inte hade varit socialt viktigt att välja miljövänligt, hade det varit ett rationellt val då? Är ni med? Vi väljer det för att vi får sociala poäng. Det boostar oss själva. Att välja miljövänligt. Sen kan jag tycka att det är bra att det gör det. Är det någon här inne som inte är bekant med Star Trek? Hand upp. Det är en tillgång om man inte känner till serien, kan jag tycka. Alla känner till Star Trek. Ja. Det finns en forskare i USA som heter Antonio Damasio. I 20 år drygt har han forskat kring någonting han kallar för Spock-patienten. Ni vet Spock, den här killen från Balken som var überrationell. Han hade nog känslor, men han blev tränad att inte uttrycka dem. Tror jag den korrekta storyn är. Det har skrivits böcker om hur makabert ett sånt liv hade varit, om det varit på riktigt. De här Spock-patienterna har oftast genom olyckor då råkat ut för den hemska konsekvensen att de saknar förmågan att känna. Alltså de kan tänka som alla andra, resonera som alla andra, de minns som alla andra. Skulle man möta dem här vid fikat skulle vi förmodligen tycka att de är helt okej, okay, de är normala människor. Men okej. Okay. Problemet då när de inte kan känna, det är att de kan inte relatera sig själv till omvärlden. De kan inte sätta in sig själv i ett större sammanhang. Och de kan inte välja när alternativen är logiskt sett likvärdiga. Och de kan framförallt inte välja när konsekvensen berör dem själva. Och det finns en liten sekvens där en sån här stackars Spock-patient är utsatt för ett hemskt experiment. Han ska käka frukost, han får en skål med mjölk eller fil och två paket flingor. Det är då Kellogg's och något sånt här typ Walmart-märke. Och han kan inte välja. Han kan inte välja vilka flingor han ska hälla i sin skål. Det är löjligt enkelt val, va? Han kan inte välja. Och det slutar med att han i ren frustration häller från båda två. Alltså, kan vi inte känna, kan vi inte välja. Det här bilden här är inte Jill Bolt Taylor, det är bara en rolig bild. Jill Bolt Taylor är en hjärnforskare som råkade ut för en stroke i medvetet tillstånd och kunde uppleva hela förloppet i stroket. Vilket är intressant att en hjärnforskare fick göra det. Hon har ju då bland annat konstaterat och sagt att det är viktigt att komma ihåg skillnaden. Vi är alltså inte tänkande varelser som känner efter. Vi är kännande varelser som kan tänka efter. Och det är en jättestor skillnad och det är viktigt att komma ihåg. Jag tänkte ta ett annat exempel på det här. Att vi faktiskt inte är tänkande varelser som kan känna efter, utan kännande varelser som tänker efter. Alla känner till, är det någon här som inte känner till Virgin, företaget Virgin? Ni är bekanta med Virgin. Världens mest diversifierade företag. De finns i 60-70 olika branscher ungefär, kategorier. Idén med Virgin är ju att agera någon form av The Robin Hoods of business, ni vet. Alltså hela tiden liksom vara schyssta och stå på det vanliga folkets sida. De går ju bara, de har en lista på, jag tror det är 7 eller 9 punkter som handlar om det är såna här kontrollfrågor. Om man uppfyller de frågorna får man gå in i en ny affärskategori. Och det handlar väldigt mycket om att kunderna illa behandlade, priserna otydliga och såna här saker.
det här med Virgins då, uttryck för att vara en Robin Hood, det visade sig bland annat när de skulle introducera John Virgin Mobile i UK. Do you remember the launch? Ja, det, problemet där var alltså att Virgin uppfattade det som att mobiloperatörerna hade väldigt otydliga priser. Alltså du trodde att du fick ett fast pris, men när du fick räkningen så var det liksom jättemycket extra som kom till. Och det här retade Richard Branson. Han blev jätteirriterad på detta och introducerade Virgin Mobile under devisen No Hidden Costs. Och vet ni hur han introducerade den? Han stod på Trafalgar Square iklädd en mobiltelefon. No Hidden Costs. Det är Virgin i ett nötskal. Som jag sa, Virgin finns i en massa olika kategorier. Den roligaste, jag hittade en lista på Wikipedia. Vet du vad den roligaste var, tyckte jag? Lyssna på det här. Virgin Bridal Stores. Är det inte kul? Är det inte kul? Det var då jag fick lust att skicka ett mail till Richard Branson. Så att ni måste börja sälja Virgin Condoms. I England kör de tåg. Och i England är det så här, man kör, det är många olika företag som kör tåg. De kör samma sträckor. Och man ville för ett antal år sedan ta reda på vad är det som gör att vissa företag eller vissa människor väljer att åka med vissa tågföretag hellre än andra. En vanlig kundundersökning. Så man ställer ett antal frågor. Och bland annat så börjar man ganska tidigt i enkäten, så vi börjar med en fråga. Vad är det viktigaste kriteriet när du väljer tågföretag? Det borde alla svenskar kunna svara på idag efter den här vintern som har varit. Vad är det viktigaste kriteriet när man väljer tågföretag? Kom igen. Ja, punktlighet. Överlägset viktigast, svarar folk. Överlägset punktlighet. Längre fram i enkäten fick man gradera. Det är ungefär 20 tågföretag. Man fick gradera de här 20 tågföretagen utifrån ett antal kriterier. Bland annat punktlighet. Virgin kom tredje sist. De var tredje sämst på punktlighet. Vi kan säga att de kom sist. För enkelhetens skull. Och ännu längre fram i enkäten så fick man gradera vilket tågföretag åker du helst med. Och Virgin Train kom högst. Alltså på det viktigaste, de var... Viktigaste kriteriet var de överlägset sämst, nästan. Och ändå ville flest folk åka med dem. Så rationella är vi. Jag tror en kvinna, de hade också ett sådant här öppet fält där i enkäten när man fick svara då varför vill du åka med det tågföretaget du vill helst åka med då? Och det var en kvinna där som jag tror slog huvudet på spiken när hon skrev "It doesn't matter if Virgin trains are late because they're on our side." Det är inte produkt, det är inte prestanda, det är inte pris. Det är värde, förtroende och relation. Värde, förtroende och relation. Okej, hur bygger man då ett starkt varumärke? Tre bilder. Nu kommer en massa bollar. Ni kommer inte hinna anteckna. Allting börjar med en vision. I alla verksamheter. Vad vill vi med företaget? Vart är vi på väg? Det krävs ett syfte. Det vill säga, varför gör vi det vi gör? Bortom de produkter och tjänster vi gör. Varför gör vi det här? Varför går vi upp på morgonen? Varför samlas vi i den här verksamheten? Vad gör vi för nytta? Och sen krävs kärnvärden, det vill säga vad är det för typ av värderingar som styr våra handlingar och tankar i den här verksamheten? Allting börjar där. De tre sakerna definierar vilken riktning företaget ska ha. Och med riktning menar jag, vart är vi på väg för våra kunder? Vad är det som gör oss lite speciella och unika? Riktningen samspelar med de vägledande principerna som ibland är uttalade. Ni vet, man skriver att våra vägledande principer eller kärnvärderingar är detta och detta. Ibland är de inte uttalade utan de bara finns i verksamheten. I små företag så behöver man sällan skriva upp dem för de finns där bara. I företag med väldigt starka ledare som har suttit väldigt länge så är egentligen alla skrivna dokument ganska meningslösa för de finns där i alla fall. Alla värderingar är uppifrån och ner, alltid. Och den tredje biten är särprägel, det vill säga vad gör vårt erbjudande annorlunda än alla andras erbjudanden. Och det behöver inte handla, som jag sa, om produkten, det behöver inte handla om prestandan, det behöver inte handla om priset, utan det kan till exempel, som i Virgins fall, handla om attityden. Vi står alltid på den vanliga människans sida. De tre bitarna definierar löfte. Vissa kallar det kundlöfte, andra kallar det varumärkeslöfte. Och löftet är egentligen det varje kund har rätt att förvänta sig av er vid varje tillfälle. Det är löfte. Vad har varje kund rätt att förvänta sig av er vid varje tillfälle? Löftet levereras på två sätt. Dels genom det jag kallar för beteende och dels genom det jag kallar för kommunikation. Och genom samspelet av beteende och kommunikation så uppstår då varumärkesupplevelsen. Jag ska trycka så här. Beteendet, det är alltså både produkten och personalen. Och kommunikation, det är reklam och PR och allt annat som man kommunicerar. Efter andra världskriget, särskilt på 60- och 70-talet,
så uppstod det en trend bland företag att sminka grisen. Det vill säga, det spelar ingen roll, du behöver inte förändra produkten, du behöver inte förändra personalen, men sminkar vi grisen så blir grisen snygg och så tror de att det kanske är en ko. Men det funkar inte idag. Det vill säga, du kan inte bara sminka på en snygg logotyp, lite snygga webbsajter och göra lite snygga annonser och lite fräcka rubriker och så tror man att folk är dumma i huvudet och köper det. Utan idag går det inte att sminka grisen. Jag hävdar att varumärkesarbete handlar till 80% minst om beteendet och till 20% om kommunikation. Egentligen så finns kommunikationen bara för att skapa rätt förväntningar på beteendet. Och det är beteendet man levererar varumärket. Och särskilt inom business to business där man har direktkontakt med sina kunder. I vissa fall, det finns undantagsfall, företag som inte har direktkontakt med sina kunder är mer beroende av kommunikation än beteendet. Det sorgliga är att många av de här företagen är de som omnämns i varumärkeslitteraturen. Så vi tror att det är det som är regeln snarare än undantaget. Företag som Coca-Cola till exempel. Jag har aldrig träffat en Coca-Cola-anställd. Men det är ju inte regeln, det är ju undantaget. Regeln är att vi har personliga relationer med våra kunder. Och då levererar vi varumärket där uppe. Och det finns inga genvägar. Det finns inga genvägar för att bygga ett starkt varumärke. Birgitta pratade om medvetenhet, hon pratade en del om kunskap. Allting börjar med att folk måste känna till att ni finns. Man måste känna till vad ni har att erbjuda. Och sen måste man på något sätt få ett övervägande. Vill jag köpa det? Är det här någonting för mig eller inte? Är det här typ av produkt, varumärke som jag vill köpa eller inte? Och först därefter så kan man få känslor för varumärket. Efter känslorna kommer preferens, det vill säga jag föredrar det här varumärket framför andra. Därefter kommer lojalitet, det vill säga jag köper helst från det här varumärket. Det är bara i undantagsfall som jag inte köper det här varumärket. Och ovanför lojalitet, jag har inget bra ord på svenska för det, men jag kallar det för vänskap. Det vill säga, det är en typisk Apple-kund. När jag skulle köpa en sån här läsplatta, ni vet. Så någon sa att det fanns andra märken. Pff, måste ha varit lite, finns ju bara iPad. Det är vänskap. Poängen med den här bilden egentligen, för det här är en klassisk varumärkestrappa. Poängen med den här bilden är egentligen att det är den här nedre delen som är den enkla delen. Alltså att skapa kännedom, kunskap och övervägande är den enkla delen. Det handlar bara om pengar och tid. För det handlar om kommunikation. Den svåra delen, det är den övre delen. Det vill säga att skapa känslor, positiva känslor för varumärket, skapa preferens, lojalitet och vänskap. Och det handlar mer om beteende. Det vill säga hur beter sig produkten och personalen. Det är den svåra delen. Och den tar tid. Man löser inte problemet här nere, man löser det här uppe. Jag har sagt starkt varumärke 6 gånger, jag har räknat dem själv. Nej, jag vet inte, vi får kolla på filmen sen. Vad är starkt varumärke? Ni läser om det i tidningen, ni läser om det, vi pratar om det överallt. Vad är starkt varumärke? Jag har en åsikt. Jag tog 2 exempel. Till vänster har vi Saab och till höger har vi Ryanair. Saab, alla känner till Saab. De flesta tror jag till och med har positiva känslor för Saab. Eller ganska schysst varumärke, eller? Och det gäller även utanför Sverige. Men hur många här inne äger Saab? Hand upp. 1, 2. Alltså, Saab är känt, det är omtyckt, men det säljer inga bilar. Och det beror på att det är känt och omtyckt för fel saker. Alltså, Saab är känt och omtyckt för saker som inte säljer bilar. Men Ryanair då? Ja, det är jättekänt. Hur många här inne gillar Ryanair? Hand upp. 1, 2. Ryanair är ett av Europas mest lönsamma flygbolag. Och det beror på att Ryanair är inte omtyckt för rätt saker. Är ni med? Så Ryanair är inte omtyckt för rätt saker. Det vill säga saker som säljer flygplansstolar. Och det är egentligen den enda konklusionen av ett starkt varumärke. Ett starkt varumärke är det när det driver försäljning. Ingenting annat. Det är när det driver försäljning. För något annat, och försäljning kan ju handla om röster också. Det behöver inte vara liksom pengar. Det kan också vara att man ska få röster. Det är först då varumärket blir starkt. Nu tänkte jag då ta en liten harang om... Det var mitt lilla varumärkespass. Nu tänkte jag ta en liten harang om varumärkets nya roll och sociala medier. Och jag tänkte börja... med en liten historisk tillbakablick, ungefär som Birgitta gjorde som gjorde tidigare. Det här är kaffehusen i slutet på 1700-talet i England. Där man ansåg att industrialismen föddes. Och den föddes väldigt mycket för att folk helt plötsligt inte drack vin tillsammans och var fulla. Utan man drack kaffe och man var nykter och kunde spåna idéer. Istället för att kröka ihop.
Och det var här idéerna föddes och möttes. Och den världen som fanns då innan industrialismen var en väldigt enkel värld, kan vi tycka. Alltså det var en värld där om du skulle köpa någonting så gick du ut till din kompis och frågade den här peruken du har köpt, var har du köpt den, vilken perukmakare går du ut till? Och så fick man en rekommendation och så gick man till perukmakaren. Och så. Och när man köpte saker så var ju liksom värdet, upplevelsen av värdet och förtroendet till den som sålde jätteviktigt. Det var ju centralt i hela affären. Det var ju långa affärsrelationer man hade. Man träffade ju alltid den som gjorde, eller nästan alltid den som gjorde saken personligen. Och de som sålde tog ett personligt ansvar. Ett personligt ansvar för den vara eller tjänst de tillhandahöll. Ett personligt ansvar. Sen kom industrialismen. Och industrialismen innebar att folk från landet flyttade in i städerna. Städerna växte snabbt. Det uppstod en massa mellanled mellan de som tillverkade och de som köpte. Det blev agenter och återförsäljare och butiker och så vidare. Avståndet växte mellan tillverkaren och köparen. Och det som försvann var ju det personliga ansvaret. Det personliga ansvaret försvann längs vägen. Och det som hände var ju att folk började bli mer och mer intresserade av försäljning och marknadsföring. Och mindre intresserade av människan som köpte produkten. Det var viktigare att sälja och marknadsföra än att hjälpa någon. Men det jag tycker mig se idag, igen någonstans, det är ju en tillbakagång kanske lite grann till det kaféet innan industrialismen. Där människor möts och man lyssnar på sina vänner och bekanta först. Och där man tycker att värde och relation och förtroende är jättecentralt. Och man tycker igen att ni som säljer, ni har ett personligt ansvar. Är det inte så? Man kan ställa folk till svars idag. Om inte det är schysst. Jag tänker på BP-katastrofen. Vad hade hänt för 20 år sedan? Om det hade hänt för 20 år sedan, vad tror ni hade hänt då? Jag vet inte, men förmodligen inte den magnitud det händer idag. Och kontentan av detta är egentligen, i de här siffrorna, de varierar lite grann. Det beror på vem som mäter. Men jättemånga litar på sina vänner och bekanta och inte så många litar längre på reklam. Och det som har hänt är ju att vi ser en ny värld. Jag menar, den här världen, när jag lärde mig marknadsföring så fick jag lära mig det ungefär så här. Att vi har ett företag i mitten och sen definierar vi ett antal målgrupper. Eftersom alla kvinnor som är mellan 40 och 50 bor i en landsbygd är exakt lika och tänker lika, så gör vi så här. Och sen är vi i mitten och sen bestämmer vi när vi ska trumma ut våra budskap och sen får de sitta och lyssna på oss och de kan inte komma tillbaka med någonting. Men det som har hänt nu är ju egentligen att världen ser ut så här. Det vill säga företaget, om de är skickliga, får finnas någonstans ute i periferin. Men det är ju egentligen personer som för dialogen. Det är personer och inte målgrupper som för dialogen och som bestämmer dialogen. Det kan vara viktigt. Så vad som händer är egentligen att marknadskommunikation blir vad jag kallar för marknadskonversation. Och skillnaden mellan kommunikation och konversation menar jag egentligen attityden till hur många vi pratar med. Konversation är en liten grupp människor. Konversation är kanske bara mellan två personer. Kommunikation kan vara med många. Inställningen att vi faktiskt inte pratar med många samtidigt är jätteviktig för att lyckas, tror jag. Och därför menar jag att sociala medier egentligen är klockrent för all typ av marknadsföring. Och jag begriper bara inte varför inte fler begriper det. Den här killen hette Peter Drucker. Känner ni till honom? The grandfather of management and marketing kallas han för. Han är en väldigt klok man. Han har definierat marknadsföring enligt sig själv. Och han sa någonting i stil med det här. Jag har översatt det till svenska så det kan vara fel och brister i den. Marknadsföring är inte bara så mycket mer än försäljning. Det är överhuvudtaget inte en särskild aktivitet. Marknadsföring omfattar hela affären. Marknadsföring av affären ser ur slutresultatets synvinkel, alltså med kundens ögon. Marknadsföring måste därför vara en angelägenhet och ett ansvar som genomsyrar alla delar av verksamheten. Hur många har företag där med marknadsföring genomsyrar alla delar av verksamheten? Hand upp. En. Är du ensamföretagare? Jag gissar nästan det. För det är ju så här, och Martin var inne på det. Det är ju så här, marknadsföring är en dialog. Det är en dialog och dialogen börjar att ni måste lyssna. Och det är den svåraste delen i den här dialogen, att lyssna. För när man lyssnar så måste man inte lyssna efter det man redan känner till. Utan man måste lyssna efter det man inte känner till. Och vi människor är jätteduktiga på att lyssna på det vi kan. Efter det vi känner till. Men vi är väldigt dåliga på att lyssna efter det vi inte känner till. Och när man har lyssnat så kan man förändra.
Men man ska inte förändra utifrån vad man ska inte gå ut och fråga kunderna, vad vill du ha istället? För då får man, jag tror det var han Henry Ford som sa att om han hade gått ut, ni vet uppfinnaren av T-Forden, bilen, löpande bandet där. Han sa att om jag hade gått ut och frågat folk vad de vill ha så hade de sagt en snabbare häst. Om du frågar dina kunder vad de vill ha så vill de ha samma variant av det de redan har fast bättre och billigare. Men det man ska lyssna efter, det man ska fråga efter, vad är det som inte funkar? Och sen ska man dra en slutsats på det. Vad är det som inte funkar? För det vet de. Och när man har lyssnat och förändrat så kan man berätta. Och det handlar inte om att skrika ut, det handlar om att berätta. Och så lyssnar man igen. Och så förändrar man och så berättar man. Och så lyssnar man och så förändrar man och så berättar man. Marknadsföring är en dialog. Avslutningsvis så är sociala medier också klockrent för business-to-business-företag. Och jag ska förklara i 5 punkter varför. Och ni som inte sysslar med business-to-business, ni kommer ändå känna igen er, tror jag. Jag har snott de här punkterna av Malin Sjöman. Som har skrivit om dem på min blogg. Jag tycker de är så klockrena så jag har snott dem rakt av. Första punkten. Business-to-business-företag är vana nätverkare. I alla tider har business-to-business-företag nätverkat med sina kunder. I alla tider. Business-to-business-affären i sig är baserad på nätverkande, eller hur? Är det någon som inte håller med? De sociala medierna är egentligen bara nya verktyg för att förbättra det här nätverkandet. För att öka möjligheten att skapa relationer med sina kunder. Andra punkten. Business-to-business-affärer tar tid. Det vet vi som jobbar med business-to-business. Det tar lång tid att komma från första kontakt till avslut. Det sociala medier kan erbjuda här, det är naturligtvis att alla de människorna på kundsidan som är involverade i köpet av er vara eller tjänst, de kan vi interagera med under den här köpprocessen på ett mycket närmare sätt genom sociala medier om vi vet hur vi ska göra. Det vill säga, vi kan skapa ett närmare band mellan oss som säljer och de som köper under hela säljprocessen. Vilket ökar sannolikheten att vi inte säljer produkt, prestanda och pris utan mer relation, värde och förtroende. Business to business-företag har alltid utvecklat med sina kunder. Det vill säga man har alla tider varit duktiga på att fråga kunderna vad är det som inte funkar. Och här är sociala medier ett klockrent verktyg att faktiskt skapa den dialogen med kunderna. Vad är det som inte funkar? Och man kan knyta dem ännu närmare sig själv. Fjärde punkten. Kunskap attraherar i nästan alla business to business-branscher. Dessutom är det så att vi i Sverige, enda sättet för oss att faktiskt ta ut ett prispremium med tanke på den konkurrens som kommer utifrån, är att vi kan eller vet mer om våra kunders affär. Och här har ju sociala medier en enorm möjlighet att skapa ett kunskapsförsprång till ett varumärke eller ett företag. Avslutningsvis, business to business-affärer handlar om människor, inte om företag. Det är människor som köper, det är människor som säljer. Det är inte företag som köper, inte företag som säljer. Och sociala medier kan addera en väldigt personlig touch till den här affärsrelationen. Om man använder det på rätt sätt. Alla affärer handlar om människor. Särskilt i business to business. Det här är ni, era anställda. Nu försvann de, men de försvann för att det är nämligen så. Som man uppfattar personalen så uppfattar man också oftast företaget och varumärket. En liten avslutande anekdot. Det här är världens bästa bilhandlare någonsin. Han heter Mark Michalek. Bodde i någon medelstor amerikansk stad om jag minns rätt. Och sålde ett amerikanskt bilmärke där det fanns 3, 4, 5 andra bilhandlare som sålde samma bil till samma pris i samma stad. Ändå sålde han mer, överlägset mer bilar än alla andra månad efter månad, år efter år. Alltså samma produkt i samma pris. Han sålde mer månad efter månad, år efter år, mer än alla andra i hela USA. 2001 skulle han pensionera sig och han fick frågan om han hade sån där American Car Salesman's Convention. Skulle inte vara kul att vara med där. På Hawaii, det var där han köpte skjortan tror jag. Salesman's Convention i Hawaii och då fick han frågan, snälla Mark, nu måste du avslöja din hemlighet. Hur kommer det sig att du kan sälja så mycket mer bilar än alla vi andra? Hur kommer det sig? Vad är din hemlighet? Snälla berätta. Det är ju ändå samma produkt, samma pris. Vad gör du för någonting? Vad är din hemlighet? Och hans hemlighet, han sa det väldigt enkelt. Min hemlighet är mitt motto. Och hans motto var make a friend, sell a car, make money. I den ordningen. I den ordningen. Han gick aldrig in i en affär för att sälja någonting. I den ordningen. Tack.
Där har du lite vatten, ja. Tack. Karin, har du micken också, ja? Precis. Tack så hemskt mycket, Mikko. Spännande saker. En fråga för mig först. När man ökar kommunikationen med sina kunder så måste man också blotta sig lite grann. Behöver man jobba med företaget för att, om man är ensamföretagare som du som alltid jobbar med marknadsföring i alla delarna, då kanske man är beredd att liksom blotta sig för sina kunder. Men i ett större företag med personal så kanske det är bekvämt för personalen att inte gå in i den här kommunikationen, för då riskerar man att få kritik eller få veta vad kunden tycker och så vidare. Hur jobbar man med sådana frågor? Ja, alltså man ska ju inte, folk som inte är bekväma med att prata med kunderna ska inte tvingas att prata med kunderna. Så är det. För det blir ju inte bra. Däremot kanske man skulle anställa fler människor som är duktiga på att prata med kunderna, ja, än man kanske gör. Precis. Det kan ju vara en lösning. Nej, jag har inget bra svar på den frågan egentligen. Jag tror du hade ett bra svar, okay, tycker jag, i och för sig. Se till att rätt person gör rätt saker på företaget. Och anställ bara rätt människor. Ja. Ja, det är bra. Ja. Det vet jag. Ja. Tack. Men ni har säkert mer intelligenta frågor än vad jag kunde prestera. Välkomna. Hej, Jens Henriksson igen från Sveriges konsumenter. Ja, det gör mig lite orolig. Ja. Du pratade om rationell. Miljöbilen var ett bra exempel. Ja. Jag bara vill att du utvecklar lite grann. För enligt mig så kan det väl vara rationellt att köpa en bil för att imponera på grannarna, eller rationellt att ha en bil för att ragga brudar eller vad fan som helst. För i settingen som har varit hittills kanske inte har varit så trendigt med till exempel miljöbil. Det kommer ju bli annorlunda naturligtvis och håller på att ändra sig så det blir trendigt och sådär. Men rationellt kan väl vara... Jag förstår inte riktigt det resonemanget. Du vill gärna utveckla det lite. Det beror nog på att vi tänker på det rationellt på två olika sätt. Jag tänker på rationella val och emotionella val som två olika saker. Om jag ska vara lite elakt så är det där uttryck för hur rationella svenskar vi är. Så även när vi förklarar emotionella saker så är vi rationella. Alltså det här med att status till exempel. Behovet av status är ju, det är ju känslor. Det har ju ingenting med rationalitet i sig att göra. Det är ju våra känslor, våra emotioner som styr. Jag vill bli socialt accepterad, jag menar, jag köper en BMW inte för att det är världens bästa bil utan för att grannen ska tycka att jag är framgångsrik. Det är känslor. Det är tyckande, det är känslor. Och samma sak egentligen är det ju när man väljer av smarthet. Alltså jag väljer en billig grej för att det är smart av mig. Då kommer folk att tycka att jag är smarta. Det här med miljögrejen till exempel, den är nog rätt så bra, tror jag, framförallt i Sverige. Alltså jag tror många vill tala om att jag är väldigt miljömedveten. Och sen glömmer man gärna bort detaljerna som där man kanske inte är det. Men där tror jag till exempel att Svanemärket faktiskt adderar väldigt mycket värde för de produkter. Och med värde återigen driver försäljning, va? För de produkter ni finns med. Åtminstone i vissa kategorier. Men det är bara en gissning. Så det handlar nog mer om hur vi tänker på ordet rationellt och emotionellt. Vad du pratar om tror jag att du kan rationalisera ditt val att du vill ragga tjejer med bilen. Men att du vill ragga tjejer med bilen är nog en känsla. Eller raggen igen kanske. Jag vet inte om det var tydligt. Sådär. Okay. Du får fortsätta ragga ändå. Vi kan prata om det mer på lunchen. Ja, precis. Fler raggningsfrågor eller tips inför helgen? Ja, och det har jag inga. Min fru tittar ju på. Ja, så var det. Fler spörsmål? Kom igen. Ja, ända ner. Åh, vad långt, vad jobbigt för dig, Karin. Du får springa utanför, utvägen. Ja, vi tar med den också. Men jag går vidare på raggningen då. Nej, men jag tänker, när ett företag vill ragga på ett annat företag för att man säger, stärka sitt varumärke. Det har ju funnits två tydliga exempel. The Body Shop till exempel köptes av L'Oreal. The Body Shop var ett starkt varumärke, känt för starka värderingar. L'Oreal kanske inte lika känt för starka värderingar. Innocent som säljer smoothies, samma sak där, köpt av Coca-Cola, också lite så. Man kan ju förstå det rationella då kanske från Coca-Cola och L'Oreal, men att hur hanterar de då, eller hur ska de hantera det emotionella som kunden upplever? För det här måste ju bli krock. Eller? Ja, det blir ju en krock, och det blir ju en trovärdighet. Ni kommer ihåg den här staplan, ni hade en trovärdighetsfrågan där. Alltså Body Shop, rätta mig om jag har fel, lyckades väldigt mycket för att det var ju liksom naturvänligt och det var ju liksom inte testat på djur och sånt där. Var det inte så? Väldigt höga värden. Och då finns det ju en risk att de människorna som gillar det så mycket att de alltid väljer Body Shop inte gillar det lika mycket när L'Oreal är ägare.
Alltså den risken finns ju. Jag vet, nu, ni känner till Cheap Monday, va? Jeansmärket Cheap Monday. Alltså när Hennes & Mauritz köpte det så tänkte jag, nej, ja, okej, okay, bye bye. Alltså hela Cheap Monday-idén var ju att vara rebeller. De här små uppstickarna som syntes i fel sammanhang. Och de, till och med när de skulle lanseras i USA så skickade de sin logotyp till den här liksom, den kristna högen, ni vet. Och bara, frågan, vad tycker ni om den här logotypen? Var frågan, det är en upp och ner vid en skalle, satanistisk. Och det blir naturligtvis jättemycket bloggar och tv-inslag på att det blir ett svenskt jeansmärke med satanistisk logotyp. Och det enda de frågade, vad tycker ni om logotypen? Till kristna högen. Så det, och då var det ju trovärdigt, men Hennes & Mauritz står bakom, inte trovärdigt, va? Så det är en jätterisk. Och jag är inte säker på att stora företag kan köpa sig cred genom att, alltså köpa sig cred. Utan jag tror att de måste i så fall förändras inifrån. Och tycker man vad man vill om det, så har ju McDonald's gjort en sån resa, håller på att göra en sån resa sedan mitten 90-talet. Sen kan man tycka man vill om McDonald's, men de försöker göra en sån resa inifrån. Så bra. Tack så hemskt mycket, Mikko, igen.